morgon kompisar, idag är det den 3 november och klockan är, vad är den? Den är 20:12 och vi tänkte börja filma för några timmar sedan egentligen. Men det är så att jag tog med kameran hem till Angelica men glömde minneskortet hemma. Så att vi fick åka tillbaka till Kungälv och hämta minneskortet. Och det är det vi har gjort nu då, så vi står utanför min lägenhet. Och nu ska vi åka handla lite plastmuggar bara till för... Ja, idag ska vi ha halloweenfest. Glömde jag nämna, men det såg ni säkert i titeln. Så vi ska ha halloweenfest, det kommer några stycken i alla fall. Det var många som inte kunde, men det blir nog skitkul ändå. Jag tror. Och köpa grädde med. Grädde ska vi köpa till hot shots. Och så att det blir skitnice. Jag kommer visa sen när vi kommer hem att vi har pyntat massa. För det tyckte jag var väldigt kul. Det blir skitbra. Mm, det blir bra. Så ja, ni får bara hänga med på den här dagen. Häng med. Så när vi kommit hem från Maxi, vi var handlade lite sprutgrädde och lite plastmuggar och sånt. Men jag tänkte visa vad vi har pyntat i lägenheten. Så vi börjar i trappuppgången och där har vi satt banderoller typ och en klistermärke med en hand. Och så kommer man in i köket, eller köket... Kommer man in i hallen så hänger det lite sånt här äckligt med kackelackor i. Och även här har vi hängt lite på spegeln. Och här, nej skitsamma man såg. Här har vi massa ballonger. Och så har vi den här äckliga tavlan som ni ser ju, hon ser asäcklig ut och sen så bara vanlig så. Så massa ballonger, ligger några här också. Och... Här, så här ser det ut här. Har vi lagt en duk. Med massa blodhänder och sånt. Och ja, här ligger lite så här färg och linser och sånt som vi ska ha sen. Och dödskalle. Och massa så här spindelnät. Och det har vi förresten i den här ljuskronan här också. Med typ spindlar och kackelackor i. Och så har vi satt samma tejp som på ytterdörren här på sovrumsdörren. Och kommer man in i sovrummet så har vi bara hängt lite spindelnät här också på spegeln. Och så karvade jag en pumpa igår. Så här ser pumpan ut. Den blev fett full. Men ögonen blev inte så bra som jag hade tänkt. Men jag vet inte hur bra ni ser egentligen med motljus. Men jag ska även visa badrummet. Så här har vi gjort i badrummet. Satt lite så här klistermärken med typ blodiga händer och blodfläckar på toan. Lite på spegeln och här på väggarna och även på duschväggarna här. Så det tror jag kommer bli skitbra. Nu står jag och ska platta håret lite för jag tänkte locka det sen. Men mitt hår är så kaosigt när jag har tvättat det dagen innan och inte har plattat det. Så jag måste platta ner det lite grann först i alla fall och sen locka det. Men jag ville bara ta en snabb... minut och säga tack så jättemycket till alla er som prenumererar på min kanal. Vi har nått 400 prenumeranter på den här kanalen nu. Och jag är superglad verkligen. Det är så roligt att så många av er väljer att prenumerera på min kanal. Det betyder verkligen jättemycket för mig. Och ja, jag ville bara säga stort tack till alla er som gör det. Och gör du inte redan det och... tycker om mina videos så får du jättegärna prenumerera så skulle jag bli ännu gladare. Så ja, det var bara det jag snabbt ville säga. Nu ska jag bara platta färdigt håret. Och alltså jag gör det inte så noga. Men i alla fall plattar det lite grann så det är lite under kontroll. Och sen lockar det. Och klockan är typ 21 eller någonting nu. Så det är det jag sysslar med nu. Ja just det, jag glömde säga sorry för min lilla YouTube-paus som jag har haft nu på en vecka ungefär. Senast jag la upp var ju min Halloween-vecka. Och det blev 4 lux istället för 5 för att det var så att jag var lite klumpig och tappade kameran i golvet. Så att skärmen var helt svart. Så jag var tvungen att lämna in den på reparation. Och det har ju tagit ett litet tag. Så jag har inte kunnat filma någonting. Och jag hann inte färdigt med min Halloweenvecka heller. Utan jag hade förfilmat de här 4 luxen som kom upp då senast. Och tack för all fin respons på det. Och om ni inte följer mig på mina sociala medier. För det är där jag har berättat att jag får ha en liten paus från YouTube just på grund av kameran.
Så go ahead and follow me. Jag heter Hogstedt Sanna. Nej. Jo, Hogstedt Sanna eller Sanna Hogstedt. Jag skriver det här i alla fall på min Instagram. Och så heter jag Sanna Hogstedt på min Snapchat. Så där kan ni gärna gå in och följa mig. Det står alltid nere i min beskrivning. Längst ner i min beskrivning på alla mina videos. Så det är bara att kika in beskrivningen om ni skulle undra vad jag heter där eller så. Men nu är jag i alla fall tillbaka igen. Och jag är svintaggad på att filma mer videos för er. För att jag har verkligen saknat YouTube. Jag filmar ju vanligtvis 3 videos i veckan, då jag filmar en till min ASMR-kanal också. Den ligger också länkad nere i min beskrivning om ni skulle vilja kika in den. Där pratar jag på engelska så ni vet det. Men ja, så jag har ju inte kunnat filma lika mycket som jag har gjort nu när kameran har varit, eller jag har inte kunnat filma alls såklart, när kameran har varit på reparation. Så jag har verkligen saknat YouTube så mycket. Och er och alla era fina kommentarer. Och sånt, så jag är svintaggad på att vara tillbaka nu. Så nu har jag lockat håret väldigt, väldigt krulligt. Och har inte borstat ut lockarna utan jag har bara kört i lite hårspray. Eller ganska mycket hårspray. Och ja, ska låta dem svalna och så. Och de kommer ju åka ut lite under kvällen så jag borstar inte igenom lockarna än. Utan jag väntar lite med det. Och snart ska jag göra lite lunch, så det är det som händer nu. Nu står jag och steker lite lunch. Det blir 2 ägg var till mig och Angelica. Hon sitter just nu och spelar FIFA i soffan bara. Med katten. Med katten där. Och chillar. Lunchen serverad, älskling. Ställer den där. Varsågod. Nu sitter vi här och håller på att lägga till lite musik i våran festlista. Och som ni ser så ser ju Angelica fett creepy ut. Hon har satt i sina vita linser nu. Så därför ser hon lite creepy ut. Men klockan är nu så mycket som 3:10. Och klockan 4 sa det va, kommer Annie. En kompis till Angelica. Så det blir kul. Och så ska vi fixa oss och sånt. Det är väl bara det som står på schemat. Du ska förbereda lite mat. Mm. Så där nu har klockan hunnit bli 4:15. Och jag ska börja sminka mig lite. Så vi kör en snabbspolning på det. Jag hann lägga foundation så kom jag på att jag har glömt att sätta i mina linser. Så det vill jag gärna göra innan jag sminkar mig. För ifall ögonen kommer rinna och så. Så det ska jag göra nu. Så där nu är linserna i. Jag köpte dem på Buttericks. Det är 1-årslinser. Och de hette spegel ifall någon undrade. För det är inte helt vita. Men för jag ville se hur jag såg ut i typ blåa ögon. Och de såg ganska blåa ut på bilden på hemsidan. Men jag tycker de ser nästan vita ut. Så fett nöjd. Nu kör vi snabbspolning på sminkningen. Nu har jag sminkat färdigt mig. Det blev väldigt sotiga ögon. Linserna i, röda läppar och det här såret. Blev lite fail för att pappret typ gick sönder och sånt. Men jag tänker folk kommer vara fulla. Ingen kommer tänka på det. Men så har jag matchat mina naglar till så de är blodröda. Och ja, jag har, alltså det jag är idag. Jag har inte sagt det än. Men jag är en död brud typ. Så jag har en slöja på mig här.
lockat håret som jag sa tidigare. Ja, linser och såret och det då. Men jag tänkte visa min outfit också. Jag får stå vid spegeln i hallen här för att visa. Men jag har bara en svart blus som är från Lindex. Och en, vad heter det? Tyllkjol från H&M tror jag. Så det är det jag ska ha på mig ikväll. Annie har kommit. Hallå. Det är Angelicas kompis. Så vi sitter här och bara chillar lite. Angelica är ju färdig sminkad men inte kläderna på sig än. Nej. Vad är du? Du är en katt. Ja, öronen är här. Det blir asbra. Och sen får du fixa dina ögonbryn också. Ja, jag ska fixa den ögonbryn så blir det kanon. Så det är det som sker nu. Nu har älsklingen fixat käk här så att vi sitter och hugger in och kollar på tv innan folk kommer. Klockan, vad är klockan egentligen? 17.44. Gött. Jelly shot time! Skål! Skål! Alltså det är inte gott. Nej. Nej. Men kul grej! Ooh, vad står det? Du får ta en kloss en gång till. Haha! Hey! Woohoo! Ja, men gud. Kände det när jag släppte den. Jag såg sneden som bilen innan. Åh nej, jag kan inte sjunga när jag filmar. Det blir katastrof. Vad gör du, Annie? Alltså, jag låter som ett bil. Nu har Lisa kommit också. Ser cool hon är. Är det jelly shotsen som vi gjorde igår? Ja, okej, Angelica gjorde dem igår. Är långsam, men det var kul. Eller? Du vill tänka då. Angelica, lägg till en porrskådis på Snapchat eller drick 5 klunkar. Botten i håret. Visst var den god, Lisa? Var jättegod. Absolut. Men om man skulle ligga mellan lakanen i mig, som jag tror att han gör, han har gjort det en gång förr, så får han inte stoppa Petter Niklas i mig. Det lovar jag dig. En Uber och ska ta taxin till stan. Vi ska till Gretas i Göteborg. Så det är det som sker nu. Klockan är ungefär 1. Let's go. Här är min vän Astrid som jag har träffat någon gång men jag vet aldrig var. Eller hur? Jättemärkligt. Vi kommer på det. Vi kommer på vart vi har träffats. Med att klippa på tå, vi har sängarna på när vi går. Vi har sängarna på när vi går på. Sparkar bort med det staden vi går på. Det är det hår.
Klockan är typ 4. Så jag tänkte avsluta vloggen här. Vi har varit på Gretas i Göteborg. Så det har varit en väldigt kul kväll. Så jag ville bara avsluta vloggen här. Sorry att jag inte filmar så mycket där inifrån. Men vi dansade och allt som man brukar göra. Så om du tyckte om den här vloggen, make sure to give it a big thumbs up. So I know. And subscribe to my channel. Jag har tappat all svenska nu. Alltså jag är så trött. Prenumerera och gilla den här videon. Så skulle jag bli jätteglad. Så ses vi i nästa video. Puss och kram.